Roine Hamland heter jag, medlem i Svenska släktakademin, och jag tänkte berätta lite om Masmästaren. I min släktforskning har jag funnit bergsmän i flera generationer eller andra yrkesgrupper som är knutna till bergshanteringen. Och det är framförallt i nordvästra Västmanland och södra Dalarna som jag har mina bergsmansanor. En sådan plats är Engelsberg i Norbergs bergslag. Här har man bedrivit bergshantering sedan medeltiden eller troligen ännu tidigare. Och frihetskämpen Engelbrekt Engelbrektssons, hans farfar och farbor hade hytta här i Engelikebenning som det hette då. Under 1600- och 1700-talet så kom de här små bergsmansdrivna hytterna att konkurreras ut av köpstarka aktörer och större komplex och bruk börjat anläggas. Engelsbergs bruk är just ett sådant exempel. Men vi ska flytta oss lite längre fram i tiden, till 1903, med hjälp av det här fotografiet. Fotografiet föreställer hyttlaget vid Engelsbergs bruk. Och på kortet så finns flera av mina släktingar. Nere i det vänstra hörnet finns masmästaren Johan Holmström, född 1858, i svart hatt och i svart skägg. Det här fotografiet, det hängde hemma hos min morfar och mormor. Och redan som barn förstod jag när man pratade om Johan Holmström att man var väldigt stolt över honom. Och det man var stolt över var hans yrkesskicklighet som masmästare. Och vad skulle då masmästaren göra? Jo, han ansvarade för blåsningen i hyttan, det vill säga framställningen av tackjärn som var slutprodukten i hyttans arbete. Och masmästaren utövade tillsyn över alla steg i hyttan, och idag kanske vi skulle kalla honom för processledare. Han skulle ha koll på att det var rätt mängd malm, rätt mängd träkol och kalk som tillfördes ugnen. Att ugnen hade rätt temperatur och att den luftsattes så att temperaturen kunde upprätthållas. Han ansvarade vidare för utslaget. Det vill säga tömningen eller tappningen av slagg och därefter tackjärnet. Ja, masmästaren var tvungen att ha koll på allting i tackjärnframställningsprocessen. Och han var också chef och arbetsledare och skulle dessutom se till att allting dokumenterades. Till sin hjälp hade masmästaren flera andra yrkesgrupper. Så här fanns bland annat malmslagare eller bokare som det kallades, som slog sönder malmen i mindre stycken. Eller här fanns också rostbrännaren som renade malmen genom upphettning från föroreningar som svavel, arsenik och vatten. Kolfataren, ja det hörs nästan på namnet, men försörjde hyttan med träkol. Och hytträngen skulle kunna ersätta masmästaren när inte masmästaren var på plats. Det kanske tyngsta arbetet hade uppsättaren. Varje halvtimme skulle uppsättaren mata ugnen med malm, kalksten och mera träkol. Arbetspassen var långa. Det var smutsigt, det var tungt och det var inte bara varmt, det var ju hett här också. Och arbetet var fördelat i två olika skift som arbetade kontinuerligt. Och de flesta av hyttarbetarna, de bodde i arbetarbostäder inom bruksområdet. Det var ganska små och trånga bostäder och man var många i familjen. 1917 så bröt en strejk ut. Strejken blev inte alls långvarig, men missnöjet hade börjat gro kring anställnings- och arbetsvillkoren. Och man började ansluta sig till de fackliga organisationerna och sakta men säkert så växte de fackliga organisationerna fram här vid bruket. Engelsbergs hytta blåses för sista gången 1919, strax efter första världskriget. Och den numera före detta masmästaren Holmström fick pyssla med annat. Han levde ganska många år till. Han dog först 1943, 85 år gammal. Engelsbergs bruk är idag ett världsarv och uppsatt på UNESCOs världsarvslista. Det är en fantastiskt vacker bruksmiljö, lärorikt och verkligen värt ett besök. Bruksarkivet
finns numera i den gamla ladugården och är en guldgruva för oss släktforskare som är intresserade av bergshantering och bergsbrukets yrkesgrupper. Ja, nu när jag har berättat om masmästaren vill jag också berätta kort om masugnen. Och i masugnen så smälts ju bergmalmen kontinuerligt under hög temperatur och det är det som kallas för blåsning. Masugnen består av en nedre del som benämns stället och så pipan. Masugnen är murad i flera olika lager och är sedan isolerad med jord, sand eller annat isolerande material. Och ytterst kan det vara ett timmerlager och man benämner då det som en mulltimmerhytta. Ugnen eldas ju med träkol och från hyttbacken så för man på en träbro, den så kallade kolbanan, upp träkolet till uppsättningsmålet högst upp i masugnen. Och en malmhund, en slags hissläde, fraktar med hjälp av vattenkraft upp malmen till masugnens krans. När masugnen har nått rätt temperatur, ja då först fyller man på med krossad malm och med mera träkol och kalksten. Och kalkstenen tillsätter man för att slaggen, restprodukterna, ska flyta bättre. Luftbälgen är en mycket viktig del i masugnens funktion. Med den så blåser man in luft i ugnen, vilket är en förutsättning för att ha en kontinuerligt tillräckligt hög temperatur. Och avslutningsvis så sker tappning, eller det så kallade utslaget. Och det sker längst ner i ugnen och den är placerad i den så kallade rådstugan. Först tappas slaggen av som smälter med en lägre temperatur och därefter tackjärnet som tappas i formar. Och de här formarna har järnbrukets stämpel i botten för att man ska se varifrån det här tackjärnet kommer. Innan tackjärnet lämnar hyttan så vägs det så man har koll på hur mycket man har producerat. Och sedan lämnar man det vidare till smedjan för vidare bearbetning. Eller så kan man sälja tackjärnet som det är på marknaden. Slaggen, när den har stelnat så blir den vackert blågrön och lite grå. Och den här slaggstenen har man bland annat använt i husbyggen. Bland annat i de här slaggstenstornen från 1780 som finns uppe vid Bruksherrgården här i Engelsberg. Så utvecklingen av masugnen, det har varit en väldigt viktig händelse i Sveriges ekonomiska historia. Men också givetvis för Bergslagen och dess människor.